Isak, vad är det här? Jag tror det är ett segment till Månadens McClunky. Månadens McClunky, podden vi gör, den större podden. Ja, precis. Som handlar om serietidningar, sci-fi och annat. Annat och sånt, superhjältar. Precis, exakt. Shit. Så. Ja, men fan vet, då lyssnar vi. Ja, yeah. Mycket det är. McClunky. Finch med Tom Hanks, 2021. Okay. Den ska vi prata om, av anledningar som är helt orelaterade, någonting som händer i övriga världen. Absolut. En postapokalyptisk värld och sci-fi har absolut ingenting med nuvarande, kanske inte kriget i världen. Nej, absolut. McClunky. Så det är, vi tar först en liten synopsis här, och jag tänker bara ta en väldigt, väldigt snabb. I hopp om att hitta säkerhet från en dödlig storm tar en man som överlevt till postapokalypsen med sin älskade hund och människoliknande robot på en resa genom landet i en soldriven husbil. Man kan väl inte vara mer kortfattad än så egentligen. Det är det den handlar om. Det är en man som utgörs av Tom Hanks. Det börjar med att han färdigställer sin robot. En storm som kommer döda, han kommer ungefär samtidigt och han flyr från den. Och han har en hund. Och sen är det liksom, det är ingen actionfilm det här, utan det är verkligen det är en drama, eller så här, det handlar ju om att jag såg någon synopsis som handlade om de här tre på jakten och så här, vad det innebär att vara människa liksom. Alltså det är en så här, analys snarare än mer psykologin bakom. Ja, men precis, det är inte liksom jättemycket dialog egentligen. Nej, det alltså, visst, det är lagom. För att vara en så sjukt simpel plott. Alltså bara så, yeah. De gör det fruktansvärt bra. Yeah. För det är klart, det är ju Tom Hanks. Yeah. Alltså Tom Hanks gör ofta saker och ting bra generellt. Yeah. Han är dessutom väldigt bra som singulär individ. Vad det kommer till att faktiskt spela roller där han liksom, yeah, själv är den som gör mycket av dragandet av filmer framåt. Ja, precis. Så jag har faktiskt tänkt komma lite till en grej där i analysen om precis det. Ah, okay. Så om vi inte har något mer att säga om synopsisen här, det är, ja. Nej, men det är typ en perfekt sammanfattning av hela filmen, absolut. För att så här, ja men det är postapokalypsen, så i handlingen kan vi också säga att han nämner att vi fuckade upp ozonlagret och sen blev det typ kaos. Det blev lite för varmt. Ja, lite för mycket UV. Jo, men precis. Yeah. Man kan inte vara, så här, i plotten kan man säga att man kan inte vara i solljus. Man bränner sig. Mm. Och sen nämner han lite om att det var egentligen inte miljökatastrofer som gjorde att vi allt gick åt helvete. Det var bara triggern. Han sa, we did that all by ourselves. Alltså, jag tolkade som att i anarkin som uppstod när alla insåg att det är slut. Det var där apokalypsen skedde. Istället för att försöka hjälpa varandra, yeah, och lösa problemet, så blev det totalt kaos och, yeah, anarki istället. Liksom. Men det är ju människans natur. Humans gonna human. Som, ja, liksom. Nej, men lite. Absolut. Humans gonna human. Så, och då kan vi gå över i McClunky. I analysen. Yeah. För då kan man ju säga att den börjar ju väldigt egentligen som en stor kritik för människan. Eller så här, för vårt samhälle. Det är en samhällskritisk film. Visa ödeläggelsen, yeah, som vi människor har gjort för att vi inte samarbetar med, yeah, varandra, yeah, eller mindre. Och det är verkligen, det är så bara svart på vitt. Här, varsågod, det är det här som händer om vi inte samarbetar som människor. Ja. Yeah. Och då får ni här får ni en historia om någon som faktiskt överlevde det hela, yeah, hur misärt det är och precis faktiskt bo i den här världen och vara i den här världen. Ja, yeah, så det, man kan säga att det är ett avskräckande exempel i filmform. Det, yeah, det är lite så här, ja men jag tolkade in mycket i hur den porträtterade sakernas tillstånd och hur de hade hamnat där. Mm. Att det är inte nödvändigtvis kriget, katastrofen. Det som händer kommer hända. Det är hur vi bemöter det som kommer hända, yeah, som kan då göra att vi hamnar på den bra eller dåliga sidan av mynt. Vi gör vårt eget öde. Så om man tar till exempel alltså klimatet som är en stor grej idag. Mm. Så det är inte nödvändigtvis att det kommer bli varmare och att vi inte kommer hitta något vatten och allt kommer gå till helvete på det sättet som kommer förinta oss. Det är konflikterna som kommer uppstå i försöket till samarbete för att lösa situationen, mm, som kommer att förgöra oss. Ja, alltså, och om vi inte skärper oss är väl då, ja, nej, men precis. Så det säger inte att så måste det bli, utan det är så här, ja, det är nog bra om det
Ja, men, jag tror ändå att i typ 99% av alla riktiga postapokalyptiska filmer så är det liksom vi som orsakar det. Det är människor som har gjort att världen är så hemsk som den är, så att säga. Absolut. Antingen att det har varit ett krig som gjort att vi bara har, om vi säger, en 10% kvar av befolkningen i världen på jorden liksom. Och då blir det ju att städerna blir mer anarki och istället för att då typ gå ut på en åker och växa saker tillsammans och försöka överleva, så dödar ju folk varandra för konserver. Precis. Men jag känner ofta att alltså, om man kollar historiska postapokalyptiska filmer så är det ändå i andra eller tredje hand. Alltså, låt oss ta Terminator som exempel. Den utspelar sig inte i postapokalyptiskt, men den har det hela tiden i bakgrunden att det där händer. Där är robotarna som förstör allting. Människorna försöker bara överleva. Visst, vi bygger robotarna, så det är vårt fel. Ja. Men det är inte vårt fel egentligen att robotarna blir self-aware och allting går åt helvete. Så att när det verkligen går åt helvete är det inte vi som står för det. Nej. Så här tycker jag ändå den skiljer sig lite. Det är inte katastrofen i sig, det är inte, låt säga i Terminator då, som, om vi tar det som bara exempel för den här poängen, låt säga att det hade varit mer vårt fel om vi hade haft en chans mot robotarna men hade misslyckats i den chansen snarare. Nu i hela den storyn är det ju att vi är helt chanslösa, så att det går inte att liksom om det hade varit jämnt precis. Och vi hade liksom så är det mer vår reaktion ihop till det. Så där har vi lite så här, vad vill du ha sagt? Där kan vi ju jämföra i Finch då, så är det vi eller människorna gör med ozonlagret är det att bygga robotar. Och sen är det, sen händer det som händer liksom därefteråt. Att inte samarbeta och hjälpa varandra, det är motsvarande robotarna blir självmedvetna. Liksom. Ja, nej men alltså, fast då, liksom, det är deras fel, nu är det vårt fel. Nu är det direkt. Direkt. Det är också indirekt vårt fel, men det här är direkt vårt fel. Ja. Liksom. Men det är också det, tekniskt sett så allting som händer i de här filmerna är väl oftast vårt fel egentligen. Alltså liksom, men, grundorsaken, vi antingen skapar den eller gör någonting. Det finns ju vissa filmer såklart där det bara är helt plötsligt så fuckar och sånlaget upp. Det är inte vi som skapar problemet eller alla så här meteoritbaserade grejer, det kan vi knappast styra. Vi kan inte flytta på planeten. Så är det ju, absolut. Men i de här där vi orsakar, eller vi är anledningen till att det har blivit så mycket värre, liksom, att det blir värre mer rent allmänt istället för att det blir bättre då. Och det, där vill jag ju alltid komma tillbaka till Star Trek med hur man vill att det ska vara. Hur det ska landa. Precis. Att konflikterna skapar den utopiska världen istället då för Finch. Precis, istället för Finch. Ja. Ja, nu ska vi säga, har vi något mer att säga rent analysmässigt på det planet? Alltså, för all sci-fi har ju det är alltid en spegling av samtiden, eller de vill ha sagt något om samtiden, eller det är liksom i alla fall bra sci-fi. Så det är så mycket miljöprat sedan 10 år tillbaka liksom. Vi har massa sådana filmer som har kommit. Ja, precis, den är också på det gamla vanliga temat. Lite annan kicken då. På 90-talet var det vulkaner, idag är det miljön. Ja, liksom, nej, men precis. Exakt. Sådär, det kommer att gå, alla de där temana. Vårt är mer konkret. Nej, men vi får ju fantasi från världen vi lever oftast. Så att. Hur tycker du den står sig som preppingfilm? Det visar ju lite, alltså, visst, det är lite i framtiden på det att de har någon här roboten och lite sån här AI-kort och sånt. Det är lite Men det är ju, den är ju i princip där vi är, teknikmässigt i övrigt kan man säga. Absolut. Så den är inte sådär jätte... Husbilen är ju vanlig död. Ja, det är en gammal, liksom. Till och med det är en sån från typ 80-talet. Till och med ancient history liksom. Lite så. Ungefär samma modell som de kokar meth i Breaking Bad. Det kanske är så att de har en hel sån uppsättning som har en flotta sådana i Hollywood som har betalat. Alla känner igen den. Nej, men alltså, generellt som preppingfilm. Ja. Han fuskar lite, ja, känner jag. För att absolut, han har ju säkert preppat en hel del av grejerna själv. Ja. Men han jobbar väl troligen på det stället han är. Ja, det verkar tidigare, precis. Liksom. Så som jag uppfattade så är det hans gamla arbetsplats. Ja, och om det, sånt här har skett, alltså det som har skett i filmen verkar ju ändå ha skett över tid. Ja. Så att där har ju varit en anledning att, eller möjlighet att preppa på plats långsamt. Ja. Det är lite som att man istället för att gå och tömma butiken på konservburkar så kanske man tar en burk varje gång man är
är jag handlar så räcker det åt alla, så blir det inte kaos. Lite så känns det som så. Att han har fixat det för sig själv på sin arbetsplats. Han har kontroll över ett vindkraftverk till exempel, som han har kopplat till sin anläggning. Som han reparerar den galningen. Ja. Han har inget annat val. Nej, vad gör man? Han är själv. Ja, nej, men lite så. Han måste, eller så dör han. Liksom. Ja. Så han har ett vindkraftverk och han har ett väldigt stort kontor med väldigt mycket teknik, verkar som. Han är ju ingenjör. Ja, han är någon, precis, han är någon form av dataingenjör. Verkar han vara mjukvara han jobbar med. Måste vara det, med tanke på AI. Jag tror inte en vanlig ingenjör klarar av AI på det sättet. Nej, och där är ju en, när han berättar en historia för roboten senare i filmen så nämner han ju att han kunde lösa mjukvaruproblemet. Just det. Så han verkar vara expert på just mjukvara. Ja, ja, ja. Det var kroppen och kombination som har jobbigt med honom liksom. Men det, och jag, det är som... jag gillar bilen, alltså jag gillar hela solpanelsgrejen, att den är färdigkopplad och det verkar vara som, ja, men det är lite som vi förväntar oss att en satellit ska, att den fäller ut sig. Jaha, så, ja, så det gillar jag, att det är en nice detalj liksom. Det är ändå vad jag såg så utspelar sig den här filmen om 10 år från typ nu. Eller men, precis, den är ju ganska ny till det. Ja. Så allting ser ju feasible ut, liksom ser verkligt ut på det sättet, att den verkar vara realistisk. Vad hade han kunnat åstadkomma? Alltså även roboten, om vi jämför med typ nuvarande, vad heter det bolaget? Boston Dynamics. Boston Dynamics, precis. De har ju tvåbenta robotar som ser ut nästan som den roboten. Det var väldigt många likheter, och det var väldigt mycket likheter. Har du sett, där är amerikanska militären har utvecklat exoskelett och sånt som han ska ha. Det var så lite så grej som så ut som det. Och sen hans händer la jag märkt till. För några år sedan så kom NASA med en hand. De har jobbat på en astronautrobot. Yeah, och handen, det var väldigt, väldigt likt de händerna han har. Så det verkar som att filmskapare, eller i alla fall de som håller på med scenografin, scenografen, whatever, jag vet inte, skitsamma, de som gör hur det ser ut i filmen, de verkar ha bara liksom satt sig ner, okej, vad existerar nu, och sen pusslat ihop det, googla robotar liksom, bara liksom, fyllt in lite från fantasin, men i princip pusslat ihop det där vi är idag. Ja, men det är så faktiskt. Och så, det fick känslan av att den här roboten är görbar, även om vi inte är så nära att det är ett speciellt då, så här, om 10 år. Ja, om 10 år kanske vi är så, så är det så här liksom, ja men vi, ja, jo, kanske. Jag tror inte vi kan få en AI-robot som lär sig så. Nej. Men vi jobbar ju på att, ja, så är det. Tom Hanks karaktär, ja, Finch heter han ju. Det är ju det han heter, det är där filmen är. Skulle vara till synopsisen där. Men en man som heter Finch. En man som heter Finch. Finch uttrycker sig också alltid väldigt förvånad över shit. Det här var över mina förväntningar. Så även i hans verklighet är inte AI där. Han har typ snubblat in och har löst det. Ja, men, lite grann. Det är ju liksom så. Han har, vi landar ju när han har en klocka på sig. Som är mer drastisk än många andra klockor har varit. För det är maten börjar ta slut. Ja. Stormen är på väg. Yeah. Roboten känns nästan klar, men han har ju troligen jobbat på den ett bra tag. Ja, alltså det känns som att han, för han har, där är en annan robot som är med han i början, som verkar vara hans steg ett typ, liksom. Han började med det där och sen fick han väldigt mycket tid på sig att göra nästa version. Men han behövde någon som kunde hjälpa honom att bära saker typ. Så han gjorde öppna dörrar och hund på hjul typ. Ja, precis. Rent preppingmässigt annars så man vill ju snacka lite generellt egentligen. Men han har vatten. Alltså jag utgår från, alltså den här filmen är väldigt specifik, så det är svårt att säga generella preppingsaker som är bara dåliga. Ja, men precis. Men det verkar som att det är hyfsat genomtänkt utifrån den specifika situationen och utifrån storyn sett vad han skulle kunna ha tillgång till i den här världen vi har byggt upp kring han. Och alltså filmens verklighet. Liksom. Sen generellt också, jag tror att han som person som prepper, bara rent allmänt, han var ju troligen inte på jobbet när det hände. Nej. Han var ju troligen hemma. Om han var på jobbet så bestämde han sig sent att faktiskt ta jobbet som lokation. Yeah. Det är under mark. Det är vettigt för UV och det är vettigt för sandstormarna och liknande. Han har plats, teknik. Han har plats, han har mat, han har vatten, han har lagringsmöjligheter, så dessutom har el, så han har kylbar möjligheter. Och han har den här, för att kunna röra sig ute på lagen, så har han någon form av rymddräkt som han... någon form av förseglad dräkt liksom, med luft liksom. Precis, någon strålningsskydd. Hyfsat UV-skydd, men det var bara någon minut han kunde vara ute trots allt. Ja, precis. Han har någon... han har ju det, om vi snackar
AI-mässigt också, så har han ju, verkar som att han redan har utvecklat en primitiv AI som håller koll på hans värden, väder, hur varmt det är, för han får hela tiden uppdateringar från sin handdator eller armdator. Yeah. Där liksom, så här, nu är det så här varmt ute, du kan vara där så länge, så här hög är din puls, så här hög är strålningsvärdena, och kommer med saker hela tiden automatiskt. Så att det verkar också vara, om vi då ser som den här andra roboten i version 1 av det, så har han redan en primitiv AI som han kanske då alltså han kanske arbetat vidare på den haft liksom. Ja, det för det min tanke där också kunde ha varit att de kanske tänker att man har kommit så långt i hälsoteknik rent allmänt. Det är typ Siri här. Det är, ja men ett implantat eller någonting kanske bara så. Ja, det också går i något standard. Det har jag faktiskt inte tänkt på, men det kanske han har, för den vet rätt mycket av hans hälsovärden och sånt. Det kan ju vara att den samlar allmänna data, alltså den panelen i sig, att den samlar det som man har på armen då. Ja. Att den samlar allmän data från många olika platser. Ja, jag insåg att folk har du inser att vi har podcast. Jag gestikulerar mycket folk. Det blir lite så när jag visar något över Johan. Ser inte ni. En vacker dag när vi har budget, swisha gärna oss på. Nej, men så kan vi så filma på den, och då blir det sånt här att ligga viktigt. Analys klar kanske, jag vet inte. Jag ska se om jag har någonting mer. Preppelsenvinkel tror jag vi känner att vi är hyfsat färdiga där. Det är ju om vi vill analysera världen på något sätt. Vi får ändå inte se så mycket. Nej, vi får inte se så mycket, det är rätt svårt. Det är liksom en stor amerikansk väg med sand. Ja, ja. Och någon, typ... lite, han är kanske en eller två städer på vägen. Yeah. Eller någonting. Någon butik här. Alltså det är en väldigt händelselös film egentligen. Det händer. För att vara så enkel så är det väldigt bra. Det är väldigt få, vad ska man säga, det är inte så många set pieces. Utan det är liksom, han är på jobb, de sticker, två saker händer, sen händer den sista grejen och sen är filmen slut. Ja, det är liksom, och sen är det mycket så här emellan stämning, dialog mellan han och roboten. Alltså det är mycket saker som händer såklart, men som inte är essentiella för händelseförloppet, utan snarare essentiella för kanske den inre resan. Ja. Den dramat i den, så att säga. För det är ju en sån här film, då kan vi gå bort från analys. Jag ska bara ge oss en jingle på det. Om du inte vill att vi analyserar dramat, om drama är så stor del. Det kan vi nog göra faktiskt. Vi gör det, för vad är det den här filmen gör med oss egentligen? Fan vad bra, det här var en halvtimme till på det här ämnet. Nej, men för så som jag uppfattar den så handlar det ju, vi måste gå in i spoilers nu förresten. Har vi inte spoilat ganska mycket redan? Egentligen inte, vi har bara sagt att det är en värld. Det är inte utom första 15 minuterna. Jo, precis, så det gör trailern också. Ja, och generellt, eftersom detta är månadens, nu var det när jag säger veckans ämne bara för månadens ämne, så ja, nej, vi kan spoila. Ja, då går vi till spoilers nu. Då kan man säga att den här roboten, det handlar ju på något sätt om att roboten ska växa och ta över rollen som Tom Hanks har till hunden. Yep. Alltså, han har byggt en robot för att ersätta sig själv. För att han älskar den här hunden. Så på det sättet är det lite John Wick också. Ja, nej, lite så. Alltså, det är typ den dramatiska icke-action-baserade versionen. Jag trodde att det skulle komma. Väldigt säga att John Wick hade inte varit någonstans i närheten av den här synopsen. Men det handlar ju om en man och hans kärlek till hans hund. Och vi kommer också få reda på, det behöver jag inte spoila för det är inte viktigt för diskussionen. Men vi får så reda på varför han har så nära anknytning till den här hunden. Vad den symboliserar och betyder för han. Liksom i den här världen. Det är inte hans hund från början. Nej, precis. Och mer så behöver jag inte säga om det. Nej. För det är någonting som ändå är skillnad mot många av de här. När någon bygger en robot eller när någon bygger AI, så brukar de ju ha en anledning. Och generellt brukar det vara liksom antingen att de är galna och vill skapa någonting, eller att de liksom har en Skynet. Att det blir, de har goda intentioner men det blir fel liksom. I hand, och många vill skapa typ en son eller liknande, och sen har vi den här för att jag kan den galna precis, det är så här, why not, precis. Let's create AI because I can, precis. Men i den här så är det liksom, det är som du säger, det är väldigt konkret. Han vill ersätta sig själv, han vill att hunden ska överleva.
Han är man kan också säga det för nu är vi inne i spoilers. Han är döende. Ja. Och det får man då reda på med hintar tills han säger det. Ja, men det får du film. Mer eller mindre reda på när han börjar filmen. Ja, alltså typ 5 minuter in får han näsblod. Men det kan alltså bara betyda att han har näsblod. Och men att han har varit ute i UV för länge för att han har bott där ett tag. Liksom. Jag misstänker cancer. Jag vet inte vad det är som är det, men han har cancer. Ja. Det är nog det han har. Jag tror alla på planeten som lever fortfarande har cancer. I en värld där han inte kan vara ute utan en rymddräkt som inte ens fungerar. Nej. Cancer. Alla lägen cancer. Nej, men så, för det är ändå ganska drastisk skillnad. Yeah. För han väljer att skapa någonting som ska ersätta sig själv. För att han vill att ett djur ska överleva den här världen generellt. Yeah. Liksom. Han lyckas ju jävligt bra. Ja, han lyckas över förväntan. Och den här... alltså jag måste bara säga någonting om roboten. Alltså en sak som... Det är svårt. Det är svårt att beskriva det här. Hur den rör sig. Mm. Plus rösten, plus då såklart dialog, alltså själva vad han säger. Det är extremt bra gjort, för det är på något sätt som, det är som att den är ett barn i hur den rör sig med, alltså händerna, det var, hur den rörde händerna när den bara satt och liksom, ja, men som en nervös person gör, eller som ett barn skulle göra, att den fipplar med händerna och den vet inte riktigt var den ska ta vägen. Mm. Och alltså, jag kunde på något sätt, jag kunde känna igen mig i vissa saker när jag varit, när jag själv var barn, hur man hade händerna. Och jag är eventuellt neuropsykiskt inte normal. Så det, alltså, jag kanske har några symptom för många, eller för lite, bara precis för att ha någon form av lätt autism eller någonting. Alltså, jag kunde känna igen vissa sådana här grejer. Jag har så jobbat som avlösare och ledsagare till två autistiska personer när jag var yngre. Ja, och det var väldigt mycket jag kände igen. Och det är också det här med roboten, för talesätt funkar inte på roboten initialt. Och där vissa grader Tom Hanks karaktär uttrycker sig på sätt som kräver vidare förklaring, och då frågar den, kan du vara mer detaljerad, kan du vara mer konkret, jag förstår inte. Och där, så att en kombination av då hur den rör, alltså det är som att de har tittat på barn och artister och på något sätt byggt robotpersonligheten på detta. Så det där är väldigt verkliga. Jag vet inte om filmen vill ha sagt något med det, men de har gjort det jävligt snyggt. Jag fick direkt känslor för den här roboten. Ja, liksom. Men... De väcker grejer i en. För det är så att det här är ett nyfött medvetande som inte vet sin plats i världen. Den kan uppenbarligen lära sig saker, och vi lär oss en bit in i filmen att den också har med som en själ, för den drömmer vid ett visst tillfälle och liksom, så det är inte en robot i den bemärkelsen vår självgående gräsklippare är en robot, utan det är en robot i den bemärkelsen vi har skapat sentient liv. Ja, liksom. Det är jättemånga sådana. Den är självmedveten från början. Ja, precis, liksom. För det är jättemånga sådana där de är liksom den här typiska robotrösten. Ja. De analyserar information, de spottar ut sin information, de är snabba liksom. Ja. Det är snabba svar och så, medans den här roboten... Den är lite trevande. Samtidigt gör den det en grej med vissa saker som... De möter en skylt där det står Shakespeare på. Då börjar han prata om att jag kan säga så många fakta om William Shakespeare. Alltså, jag tror Tom Hanks karaktär... Vad var det? Den laddade upp en informationsdatabas i början. De nådde bara 70%. Det var det sista. De höll på liksom att ladda upp all information. Ja. Så att den har massor. Jag vet att de bara kopplade till nätet och tryckte ladda ner nätet. Nej, men jag vet inte, någon form av databas måste han men på det, Google har gjort det med en AI en gång, och det visade sig att den blev nazist, så att man kan ska göra det. Det är där det står, ja. Icke bra. Men det är väl lite det de pratade om också, att för att de fick avsluta uppladdningen, att det var det som gjorde att det blev ett barn, och att det kanske var lite misskickad information eller något som var korrupt eller halvt om halvt, vilket var gjorde autismliknande bitarna, för att han inte var säker och inte hade 100% information om allt. Ja. Om det var det de tänkte eller inte, högst oklart. Jag vet inte, men jag vet inte. Men jag håller med.
Just jag får faktiskt känslan av det. Liksom. Det precis, ja. Den är mänsklig men inte färdig. Nej. Liksom. Den behöver... Lite nyfött liv som jag nämnde. Definitivt. Precis. Och där är speciellt i alltså, tredje delen av filmen så är det liksom många stora steg roboten tar rent utvecklingsmässigt. Själv också. Ja, och alltså, vanliga filmer som är spelfilmer, alltså otecknade filmer och dramor och sådär. Jag är inte den som är gråtmild när det gäller det. Men jag har inte sett en enda Pixar-film hela mitt liv utan att gråta rätt mycket. Och jag brukar gråta i superhjältfilmer när det är något sånt här we shall overcome, we shall liksom... När det vänder eller någonting, då är det alltid något moment. När super kommer in. Ja, precis. Så Pixar-filmer och superhjältefilmer. Mm. Men den här är hjärtskärande, den här filmen. Det gör ont. Där föll en stilla tår vid mer än ett tillfälle. Jag fick ju läxa här av Isak att se den här filmen till idag, för det skulle vara vårt ämne. Ja, ja. Man kan jämföra den lite med Chappie förresten. Alltså ja. där är liknande, för det är resan roboten gör kan man säga är lite densamma, men det uttrycker sig på olika sätt. Chappie är mycket mer våldsam. Snabb influerad robot som också på ett annat sätt. Den tänker inte lika mycket själv. De rör sig, de har inte samma mannerism som säger. Men där är det mer den robot. Yeah. Han känns som en robot Chappie. Yeah. Ja. Medans Finn känns som ett barn. Ja, och det var intressant. Liksom. En annan grej jag kommer tänka på, du som är lite äldre än mig kanske kan hjälpa mig med det här. Mm. Det var just när han rörde händerna på olika sätt, så kom jag att tänka på, jag fick upp bilder i huvudet från ett barnprogram med någon form av docka som sitter vid ett bord, en eller två dockor med vita händer som gör väldigt mycket liksom så här. Alltså det är som mupparna, men det är inte mupp, det är någon svensk produktion. Det är inte trådstockarna för dem. Nej, för det är tecknat va? Men jag känner igen det. Som gör mycket så här. Det är lite skort, men det är inte skort. Nej. Det är något annat. Jag tror vit. Blåa färger ser jag framför mig. Yeah. Svart bakgrund. Det är två. Det är en blond och en tjej och en killdocka. Vad är det här? Det är en bra fråga. Jag ser det mentalt framför mig. Absolut. Det är någon, kanske en förmans. Det är något med hela tiden. Två vita händer som kommer upp på bordet. Yeah. Liksom man såhär, hålls korsade typ. Och så rör de sig mycket. Och det är mycket så här liksom. Men inte det den... Vad fan är det? Det kan vara introduktionen till en totalt galna dam. Men gör inte hon det också? Och det där vet jag inte vad det är. Den galna damen? Nej. Heter det? Nej, det heter inte. Vad är det? Ike i rutan? Jaha, är det hon som bor ute med en uggla på taket? Nej, Ike i rutan var väl... Nej, då tänker jag på en bibliotekarie. Ja, Ike i rutan var en person som spelade själv, tror jag. Hon gjorde alltid. Men hon typ skrämde barn. Men jag har för mig att hon gjorde mycket av de handlösa också. Ja, det kan vara. Så det kan vara att jag tänker på att vara där. Men just dockorna. Jag känner igen. Ja, det är något. Och det måste vi säga. Det är väl en bullbumpa. Så det är någon barn... Någonting i Björnes magasin. Ja, Björnes magasin. Någonting alltså så här, han presenterar och så blir det. Ja, precis. Jag tror också fan det. Är det? Men vad det var. Ja. Antingen så var jag för rädd för det när jag var liten själv. Eller så var det någonting som inte var fast nog. Att det blev inte kul nog. Nej. För att jag skulle koppla det liksom. Men jag känner igen det. För fan var jag bara så här... Du vet, när en flashback händer i en film och det blir sån här... drömsekvensgrej. Svartvitt eller någonting. Och sedan den här, någon tar på ett sånt här klockspel, eller vad heter det? Dra längs med sån här, vad det nu heter. En xylofon kanske. Ja, precis. Just det. Och att bilden blir vågig. Mm. Och så blir det en flashback. Typ, det hände mig. WandaVision, typ alla de segmenten. precis. Så det hände mig när jag sa där. Vad fan är det? Den där måste jag träna på. Ja, men nej. Vi måste... Kontakta podden på #, månadens McClunky. Ni ser stavningen i titeln till podden. Som Instagram, Twitter. Ja, Instagram, Twitter. JP's Riot också. Om ni vet vad det här är. Jag vill jättegärna veta. Känner ni igen det? Snälla. För det är, vi båda två sitter här och vi har den mentala bilden. Jag tror håret är gjort av garn. Ja, det är det. Liksom. Men var det inte strumpor?
strumpor också någon gång. Det är nog syster yster. Och... det är syster yster. Jag tror just det är strumporna. Yeah. Ja, det är inte strumporna. Riktigt detta, men nej, det är lite i samma, samma film. Sak, men det är lite samma film. Samma era, tror jag. Ja, skitsamma. Två andra filmer jag vill jämföra den här. Vilka, nu ska jag säga. Är vi klara med analys? Ja, men du är nog klara. Har vi analyserat dramat nu? Jag tror det, va? Vi är klara med analysen. McClunkey! Och så ska jag bara betygsätta den lite snabbt. Lite snabbt? Ja, men så här. Ge den hur många av fem brödrostar får den? Shit, hur många av fem brödrostar? Eller nej, ännu bättre. Hur många av fem skuddmissiler får den? Skuddmissiler? Oh, shit, borde du verkligen ge den skuddmissiler? Jag tycker vi gärna skuddmissiler. Det är fan skitsvårt. Alltså jag hade velat ge den typ 4,5 trots att jag inte egentligen gillar drama. Ja, och jag gillar inte halva, för då kan man lika gärna säga av 10 skuldbesiller. För då kan man säga 5. Ja, eller vad tänkte du? Eller nej, men 4,5 blir ju 9 i så fall. Alltså, det, nej, jag vet inte om det är en film jag hade velat se igen och igen och igen. Nej. Men jag vill nog fan ge den 5 i så fall. Ja. För det jag, alltså, jag ser inga fel i filmen. Och nej, filmatiseringen, skådisarna. Den är tekniskt kompetent. Ja. Storyn är kort och koncis. Den får dig att känna grejer. Så enkel och framförallt så stor. Ja. Jag har inget negativt att säga om den här filmen. Så den får nog... vilket är sjukt ovanligt, ska vi lägga till också. Sen är det ju också så att jag tycker att femmor är... det är reserverat för mästerverk. 0,1%? Det är logaritmisk skala. Femmor är så... då snackar vi om sådana filmer som kanske... och inte bara är tekniskt ofelbara och underhållande och femmor i den bemärkelsen, utan är fenomen. Kulturella fenomen, alltså som kanske Avengers eller Star Wars eller en liksom eller för att de är fem och rent Klaus skulle jag vilja säga där i så fall. Ja, men till exempel där klart. Har vi den man gör på. Den är kan vi ta en annan? Vad är julfilmen? Klaus? Det är julfilmen. Ja, precis. Som jag snackade vi om den. Har vi pratat om den? Vi har inte ett som ett huvudämne, nej. Men vi har pratat om den. Okej. Okay. För jag såg den i Julas med Ulrika, min flickvän. Det kan... vi kan för övrigt säga att jag tror Klaus kan vara den nya The Movie. Alltså, vad det kommer till julfilmen. Alltså, den är det, jul. Obsidiospar med Klaus bara i 2 sekunder. Ja. Alltså, det var origin story jultomten som jag köper. Bara, det där kunde mycket väl ha hänt. Och det är därför jultomten. Logiskt och spirituellt. Ja, bara sådär. Det här köper jag så i helvete. För ja, till och med du köper det. Då liksom, är det liksom såhär... det var bara såhär, ja, varför inte? Okej. Om vi ska gå liksom hela vägen dit. Jag vill ändå fira, det är det jag ska säga. Yeah. I agree. Yeah. Om vi snackar femman att det är liksom mästerverken. Det är liksom det är topp 10. Det är så här, Sagan om ingen trilogi med en femma. Det är så här, det går inte. Nej. Sagan om ingen, alla filmerna är inte femma. Nej, men så om man bedömer hela trilogin. Ja, ah, okej. Okay. Nej, de är olika bra. Ja, precis. Men, jag tänkte, nu är okay. Inte alla filmerna fem. Nej, tvärtom. Men i genomsnitt kanske. Genomsnitt 5. Ja, om du ska snacka hela storyn i filmatiseringen. Ja, för grejen är, när den filmatiserades, det är ungefär den uppfann modern film som vi ser dem idag. Alltså, den kunde inte göras. Nej. Och de gjorde det. Ja. Bara där är det femma. Ja. Liksom, de lyckades. Ja, nej, men okej. Okay. Fair enough. Som guy liksom. Så Finch... Bilbo är däremot en 2 etta. Så det är en okej fantasyfilm, yeah. Men det är, filmatiseringen är så. Men precis. Finch 4 av 5. Yeah. Bra rostar. Ja. Yeah. Inte skuddvisiller. Nej. Kan ta skuddvisiller i nyheterna. Och då kan vi gå över till fri diskussion. McClunkey. Tom Hanks va? Ja. Yeah. Jag vill bara säga. Nu vet jag inte detta for a fact, men jag fick en jätterolig tanke här innan när jag tänkte på vad jag skulle säga om filmen. Man skulle kunna göra det här till en spirituell efterföljare till 2 andra Tom Hanks-filmer. Jag säger inte att de är i samma universum, utan det finns det här, så att säga, Tom Hanks är ensam filmerna. Jaha, så att, performances. Ja, precis. Då har vi börjat med Castaway, klassiker. Det är fan en 5 av 5. Det är ett kulturellt fenomen. Castaway är det
öde ö-film. Yeah. Liksom, det finns ingen bättre öde ö-film än den. Den är the GOAT. Greatest of all time öde ö-film. Yeah. Har folk inte sett filmen så känner de igen både hans ansikte med skägget och han är som längst på ögonen. Och fotbollen. Och fotbollen. Det är jättekonstigt. Vet man att det är ett kulturellt fenomen. Och sen har vi The Terminal, där han är öde ö på en flygplats. Yeah. Visst, han är inte ensam med det här, men han är ändå relativt ensam. Han spelar ensam. Tekniskt sett är det han som är liksom the thing. Han är fast. Ja. Och sen har vi den här. Så alla de här tre vill jag sätta in i någon form av continuum. Ja. Detta är Tom Hanks solo trilogy. Detta är för, och, så här, om du har en film med en karaktär, som alla de här filmerna är, i stort sett. Visst, det finns lite sidokaraktärer. Han interagerar med lite folk. Precis. Och där är en flashback i denna, och där är en bil som förföljer han och så vidare. Så där är liksom grejer. Och i Terminal så är han ensam i myllot, kan man säga, av terminalen. Men för att lyfta en sån film, eller kunna göra en sån film, eller överhuvudtaget var skådespelaren som gör karaktären i en sån film. Hålla ett intresse i en publik själv. Liksom en och en halv till två timmar. Yeah. Jag kommer fram till att Tom Hanks måste vara en av de bästa skådespelarna som någonsin har varit vid liv. Det är nummer ett. Liksom min take från den här filmen. Och att han lyckas göra det här under en väldigt lång karriär också. Han är ett råproffs. Han kommer till jobb och leverera. Mm. Han kan hantverket skådespel. Ingen annan skulle kunna göra den här filmen än Tom Hanks, tror jag. Han är född till den här rollen. I och med de här tre liksom filmerna. Yes, och det är samma sak i dem. Alltså, ska du göra sådana? Visst, vi har kanske I Am Legend som är med Will Smith. Liknande. Liksom. Ja, men han får göra det två gånger till. Sen kan han sagt... Bara... Jag har inte han en motpart till den. Som han, eller, han har en hund. Ja, precis. Det är hunden. Ja, det är hunden. Ja. Nej, men jag, och så har han en manneken som han pratar med. Ja, som han placerar ut i stan. Han har dockor lite över det som han tjatar med. Just det. Han har ett gäng. Ja. Nej, men jag tänkte efter. Jag kan inte komma på någon som jag... Så här, i en singulär roll så blir det perfekt med någon annan. För det är liksom så här. Green Mile. Där det är väldigt individuellt. Per person liksom, att de är starka individuella karaktärer. Men det är fortfarande så här. Tom Hanks i Forrest Gump. Just det. Även om han inte är solo, så han är singulära centrum är så sjukt stark. Precis, för han är ju den pelare som den filmen cirkulerar kring, kan man säga. Olika kapitel, men fortfarande han har så många kontexter att han i realiteten blir ensam. Mm. För att allting swishar förbi. Och dessutom där är karaktären så sjukt annorlunda. Ja, så där är han spirituellt ensam. Det är ingen som förstår han. Precis. Så det är liksom också det är en kvadrologi då. Yeah. Kan man säga. För fan, är det något jag har missat eller fler? Det finns säkert någon mer som inte jag kommer på. Kontakta oss på @månadensmaklanky för att berätta oss för oss om där är mer Tom Hanks-filmer som är liknande, där han liksom är solo. Det vill vi gärna veta. Singulärt centrum. Ja, singulärt centrum. Mm. Han är singulariteten. Mm-hmm. The singularity. Tom Hanks the singularity. Tom Hanks är the singularity. Ja, precis. Det är en film jag hade velat se. Tom Hanks är The Singularity. Finns vad heter The Singularity? Ja, men det finns väl. Men det är absolut, för det jag tror fan inte det. Jag tror fan det är han. Mm. Om du vill ha en som på en öde eller själv gör någonting mirakulöst eller bara dramatiskt eller rent allmänt är så är det nog fan han. Alltså. Tror du att den här filmen är Oscar-bete? Alltså för det är, vi går in i den om bara några veckor. Går in på oss i Oscar. Jag tror Oscar kommer vara under den månaden som det här avsnittet är aktuellt. Jag tror Oscar skalan är någon gång. Ja. Nominering inget pris. Tror jag faktiskt tyvärr. För jag tror nog också det. För det jag håller inte med, men jag tror nog också det. Alltså jag hade gärna gett den en pris. Ja, absolut. Någon form av Oscar-pokal, men det är liksom... Just på grund, jag tror inte det kan vara bästa drama. Vad finns det för kategori? Nu snackar vi 2021.
Ja, men som den filmen med. Det måste kom väldigt mycket bra drama förra året som jag inte såg. Det är lite det, va? Det är det, vi tittar inte på så många drama. Nej. Just när det var drama sci-fi jag vet att Andrew Garfield var ju en till exempel. Ja, som också sägs på väldigt bra. Som jag dessutom som jag inte såg. Jag tar tid, för så mycket sci-fi. Det är inte vad så. Eller okej. Ibland. Om det är sci-fi med. Sen jag har varit med flickvän som har blivit med. Var det romcoms? Alltså romantic comedies. Jaha, alltså det, jag har typ så här haft 10 år när jag inte sett en enda och nu har jag sett typ 3 på en månad. Grattis. Nej. vi måste kanske ska börja med ett segment i den här podden som är 5 minuter och Johan pratar om romcoms. Okay. Det har varit så jävla roligt för det har brytit det hela. Yeah. Så det är ju väldigt stort bryt i medfört med våra vanliga. Liksom. Yeah. Får vi börja köra så här drama sci-fi? Vi segmenterar in det sakta istället för bara så. Det är väldigt brett. Ja, det blir väldigt brett. Nej, men som sagt, vi båda tänker då om vi ska snacka fem av fem som faktiskt är 0,1% de har det varit lösa. Då är det nomineringar. Men hur många? 4? Jag vet. 5 det kanske? På oss, det kan ju få specialeffekter, är väl en kategori. Producenten kan ju få... Ja, alltså, där ser man några kategorier, så de får ju säkert någon nominering. För jag tror att roboten... Den kommer... Okej, det är tekniskt sett inte en robot, det är en cyborg om man ska vara petig. Nej, det är väl en robot? För en cyborg är väl integrerad med en människa, eller? Nej, jag tror cyborg är det som har intelligens. Jag tror robotar är de som inte... Alltså, robotar tänker sig själva. Du tänker så... Jaha! Yeah. Jaha! Ja, jag vet inte. Kanske. Det kanske är så. Ja, jag har ingen aning. Jag tror det är så. Ja. Vi utgår från det. Som sci-fi nu borde vi veta detta. Kontakta oss på @morgonensmaklank för definitionen om robotar, AIs, cybers och så vidare. Du får slå upp den i ett lexikon och bara quota oss. Vi gör inte det just nu. Vi hade kunnat. Men ja, nej, för just att det är en annorlunda hur de spelar roboten, eller cyborgen. Liksom hur AI utvecklas och hur det här det du nämnde med händerna och rörelserna, alla de här sakerna. Jag tror det är så mycket detaljer som är så jävla bra. Jag tror de detaljerna kommer de att läsa att gå, så är det så här, de 3-4 första stegen tittar han ner på sina fötter och sen tittar han uppåt åt sidan fram, alltså, och hur ryckiga vissa hur flödet blir sen liksom. Precis, för den börjar väldigt ryckig och sen blir den mer flytande i sina rörelser. Yep. Och det är liksom, jag själv som lider av kronisk ångest kan när jag mår dåligt vara lite ryckig för att man blir väldigt paranoid. Nej, inte paranoid, utan man blir stimulansstyrd. Alltså om jag hör ett ljud så man går på reflex, man går på autopilot, så man rycker om dit. Så, vad var det? Mer instinkt. Ja, precis, men man stänger av lite. Ja, ja. Liksom, och låter reptilhjärnan ta över. Jag tyckte det var också en fin detalj. Liksom, för så här, man kan känna igen sig när man så här, har perioder. Först är det instinkter för roboten. Eller för cyborgen. Ja. Först blir det instinkterna, sen blir det liksom rörelserna. Och det är också glädjen i Finch när han lyckas med saker. Och det känns, det är också något... Han är som en stolt far ibland. Ja, för det, man och sen ibland så hatar han. Alltså det är sådana känslor åt båda hållen, för han är en människa. Ja, han är människa och dessutom så har han mycket trauma som då som han tar ut. Grävs upp istället för bara sakta siftas igenom. Ja. Väldigt hårt liksom så. Det är lite gamla möter det nya på det sättet. Ja. När jag tänker i parenting. Jag tänker våra föräldrar som blev uppfostrade av hårda män som hade krigat eller varit fattiga eller inte haft mat eller bara levt på betor. Eller, alltså, så när vi blev uppfostrade så kunde man skrika och man kunde sätta på sitt rum och utgångsförbud och sånt här. Och sen vår generation, vi kommer så här prata, ha en dialog med våra barn. Alltså det blir mer och mer liksom konstruktivt. Yep. Och mindre emotionellt när det gäller till barnuppfostran. Detta är en utveckling vi ser liksom. Som till exempel mina föräldrar, när de bråkar, då kan det höjas röster. När jag och min flickvän bråkar, då har vi en irriterad diskussion. Liksom. Ja. Det är liksom, det blir mer lågaffektivt i samhället. Och då kommer han från den äldre traumatiserade generationen som kan snäppa liksom, eller snäsa till om någonting går dåligt eller går åt helvete eller blir ett missförstånd eller sådär. Och det är också så här, Tom Hanks själv är från den generationen. Så att det är nog inte svårt att spela, men jag reagerade lite på det för att jag känner till båda.
Den ena generationen har ju inte vaggats in i den generationen vi kommer att bli som fäder. Nej. Liksom. Så att vi som är runt 30-35 idag, vi känner till båda verkligheter samtidigt. På samma sätt som att de kände till den verkligheten om att visst, de kan snäsa, bli arga, rita till, vara stränga, höja rösten och så vidare. Göra den grejen. Men då, den generationen i sig blev slagen. Yep. Och den generationen i sig, den innan, de var inte barn uppfanns med den generationen. Innan typ 1880 eller 1920 eller däremellan någonstans så uppfanns det vi idag kallar barn. Innan sågs barn som små vuxna. Alltså uppfostran av vad det är att vara barn och vad det är att vara förälder, det har utvecklats väldigt snabbt på bara de sista 150 åren. Extremt mycket. Och det går snabbare och snabbare. Och jag vet inte, det var någonting i då hur han fick ändå representera den äldre generationen. Alltså vår äldre generation, inte den äldre, som fick mig att börja tänka på den utvecklingen. Jag vet inte om filmen ville ha sagt något om det. Alltså jag har ingen aning om jag läser in saker i filmen nu, men det fick mig att tänka på det i alla fall, den utvecklingen. När roboten sen tar över, spoilers, han dör ju då. Det är hela tanken med att han dör och blir ersatt av sin robot. Man får aldrig se han göra någonting våldsamt eller aggressivt eller högaffektivt mot hunden, som då kan representera nästa generation. Jag vet inte om jag läser in jättemycket som rättskan. Nej, men alltså... Men det fick man tänka på det i alla fall. Liksom. Ja, eller så här. Rent allmänt när du nämner det, så det som jag känner AI gör, vad det kommer till hur den lär sig, det är en kombination av vår generation och generationen som är lite yngre än oss nu. Det känns som att den... Precis, vi har ju det också. Ja, för den lär sig ändå fort. Och det känns som att den förstår att reaktionerna som kommer, med snäsiga, snabba reaktionerna som kommer från då pappan i det här läget. Att det finns en rot i dem. Och att de egentligen inte är riktade mot honom. Nej, precis. Och att han förstår att okej, jag måste hjälpa till med detta. Eller att vara mer försiktig runt detta. Inte... den rädda ungen som föräldern skriker på. Nej, precis. Utan det blir lite som en clash mellan liksom den halvvuxna och ungen på samma gång på något vänster. Så att det blir båda stegen. Ja, och det är lite det är att bli vuxen också. Det är när man fattar att ens föräldrar är felbara. Det är också, det händer liksom i tonåring till 20-årsåldern att så här, vänta, just det, mina föräldrar är också personer. Yeah. Alla låtsas bara. Ingen vet exakt vad de gör hela tiden. Som är den tryggheten man har som barn. Eller man lever i den föreställningen. Att ens föräldrar har koll. Ja, men föräldrarna är ju gudar. Ja, precis. Bara rakt upp på det liksom. De kan allt. Men det inser man ju sakta men säkert att de väntar det här. De har så skit. De har också haft problem i livet. De har också varit 12. De har också varit 16 liksom. Det är såklart. Absolut. Och man får se det hända då kan man säga i den här filmen. Och det är väldigt fint. Jag gillar det. Ja. Ja, man ser hela resan från att huvudet sitter på en pinne till att relationer, han bara går vidare ut i öknet mer eller mindre. Liksom. Jag tänkte själv på relationen till min far alltså, och hans relation till sin far. Och, alltså, och jag tror att det är många som... Det berörde mig på ett djupare plan. Ja. Liksom. Ja, men jag tror det är kanske inte liknelse de vill genomföra, men i alla fall att det här igenkänningen, att man liksom så... Att kanske till och med så många som möjligt ska känna igen sig. Kanske bara uppmärksammar den. Liksom att... Ja, vi ser er, vi hör er. Chilla. Nu kanske detta är väldigt... Det här skulle varit analysen bara. Ja, nej, men du är frispråk. Du får prata vad du vill. Och det generellt, det här är lite av en mer personlig analys också. För att liksom utvecklingen då, att vi går från verkligen 0 till 100. Från att det är ingenting, bara kod, till att det är någonting som går runt och tänker själv. Yeah. Egentligen rakt upp och ner. Att man får se hela resan också, hur fort den går. För det kan ju vara så djupt att de faktiskt ville att så många generationer som möjligt skulle känna igen sig. Ja. Att det är både liksom då han, den äldre, men också stegen i både från kanske då barn till ganska snabbt tonåring, lite så lite snäsig av sig, AI får lite personlighet liksom. Så. Precis. Ja, för det bygger ju också på, det nötter ju i sig. Precis. Nästa generation hela tiden. Exakt. Och sen, även till att vara då den väldigt snälla personen vill ta hand om sin människa eller sin pappa i det här läget. Och verkligen, man får kopplingen och känner att
fan, det är far och son. Ja, yeah. För de pratar ju inte så mycket om det. Det är show, don't tell, verkligen. Ja, nej, men absolut. Alltså, för det, även i början så, man får ju bara reda på att det är de vanliga tre och sen plus den fjärde direktiven. Man får inte reda på hur den här, för det är bara de primära objektiven. Ja. Man får inte reda på resten av programmeringen alls. Nej. Så vi leds in i filmen blinda på, vet den här roboten om att det är en robot? Vet den att det är den som har skapat den? Vad är det för personlighetsparametrar? Liksom, alltså, utan vi blir ju bara visade hur den här formas från väldigt tum till väldigt mycket. Liksom. Ja, och just det där med att många gånger en AI kommer till liv och att den anser att den är vid liv, så tenderar den liksom såhär, fast jag är inte en människa, jag är inte en robot, vad är jag liksom? Yeah. Och hela det flödet kapar de egentligen. Mm. Det är ju inte med alls. De har inte med det, men en sak som jag tror kan man säga fick ersätta det, och nu är vi inne i deep spoilers med detta också, när Finch väl dör och roboten får en liten existentiell kris innan den, just det, mina primära objektivs liksom. Vad ska jag göra? Och det kan då översättas i det som brukar vara i början då, när du satt den självmedveten. Vem är jag? Men nu var det, jag menar, du är ju till viss del vad du gör. Ja. Och sen så föll poletten ner. Feed the dog. Okej, och då blir det ju mata hunden. Fortsätta resa, skaffa mat till hunden. Den kommer göra detta i all oändlighet till hunden där. Ja. Och sen kanske krisen kommer. Ja, och sen kanske krisen kommer igen då. När man inte vet vad man ska. Och jag blir jätte... Det var ett av ställen jag grät. För nu jag inser att hunden kommer ju bara leva så här många år till. Och men sen då. Liksom. Och så kommer jag tänka på... Vet du vad jag vill ha? Jag vill ha en uppföljare till den här filmen. Ja. Som heter Jeff. Roboten heter Jeff, det har jag inte sagt. Oh, men den där passar själv till Jeff. Och det är så jävla roligt. Jeff är liksom ett skämtnamn. Jeff. Precis. Ingen seriös människa heter Jeff. Nej. Men det är ingen människa. Ja. Så en seriös robot. Nej, precis. Ja, it tracks. men så om två vill jag säga Jeff på bio. Jeff. Jättegärna. För jag vill se vad som händer efter hund. Jeff, the dog died. Liksom, ja. Brackets. The dog died. Så, why? Oh, the dog died. Okej. Okay. Är vi klara? Ja, vi nej, alltså att för att bara ha inom parentes sci-fi med som tagg i en film, så har vi pratat ganska mycket om den här idag. Ja. Men det tar också för hur vettig den är, och vi kan avsluta med att säga se Finch. Definitivt. Se Finch. Även om det, om ni har sett mycket postapokalyptiskt det senaste, så är det naturligt generellt, men av de som finns, för att inte egentligen ha någon form av action, så tittade jag bara rakt upp och ner helt fast på hela. Det är typ två sekvenser som nästan är action. Som nästan är action. Yeah. Ja, precis. Och då är det mest om hans hälsa. Yeah. Men det kan ni se när ni tittar på den. Vi behöver inte spara allt. Nej. Titta filmen, se den definitivt. Ni kommer vara nöjda, skulle jag vilja påstå, rakt upp och ner. Yeah. Bara om ni tycker om lite av sci-fi. Det är lite sci-fi, det är inte jättemycket sci-fi får vi säga. Det är 10 år framåt. Det är nog en robot. Så är det ju. Och fordonet har lite teknik vad det kommer till solpanelerna, som är lite mer modern än vad vi har i dagsläget. Yeah. Men utöver det så är det ganska mycket mer drama. I second that. McClunkey. Johan, vad var det som tog slut? Det var ett segment från podcasten Månadens McClunky. Oj, shit, är det slut? Ja, nu är det slut. Men du kan lyssna på hela podden inne på JP's Variety eller där poddar finns. Den heter Månadens McClunky och brukar vara ungefär 1,5 timme lång. Beskrivning nedan? Beskrivning nedan. Perfekt. Och, ja, precis. I kommentarerna och allt.